sätter den upp i taket. Åh, oh, han bjuder. Man kommer nog undan mer ofta det här. Jag tror att det kommer upp en division så blir straffad för det där lite. Du bojer ut och stoppar för tjänst. Aj, vilken indianare. Det är Holmviken och spelar lite på chans. Nu då, ups. Då gäller det att man pratar ihop sig här. Och, nu ligger Holmviken på lite grann här. Och backskott. Simonsson. Oj. Den var Järpenlöv igen. Spelar vidare. Åh, den där var inte långt bort. Ska vi kolla på den? Där. Oj. Ja, där var väl lite tur att Holmviken backen ramlade in. Skottläge. Det där gjorde ont det där. Det är en utvisning. Och det har blivit friläge för Wigren. Han har linst in och liksom vill att det... Ja, men de har inte mycket rörelse i sitt powerplay. Nej. Jag tycker inte... Kommer man in i alla fall, titta. Ta den upp. Smart. Oj. Vad blåser han för? Ja, domaren såg inte pucken och trodde att den var blockerad. Ja. Den låg helt fri. Bra pass. Boye räddar den igen. Det är Albin Öst. Han behåller i pucken och får till en chans. Ja. Nu sker man helt plötsligt två mot den här också. Hur nära var inte det? Där är vissa. Nu då? Ja, vi är friläge efter Tim Andersson. Stolpen. Nu då? Ja, bra gjort. Nu då? Vilken luftfärd, men det har varit ingenting. Den där måste vi nästan spara, den där situationen. Bra målvakt. Hela matchen. Nu då? Vallentuna. Ja, Boye är med där. Holberg. Hittar han på, ska han bryta in. Heads up. Den där är matchstraff. Nu, 3-0. Vad nära. Olsson höll på att skriva in sig i protokollet där. Ja. Där sitter den. Satt då.